svåra år jag hade då försvann liksom du min speciella vän. Jag väntade mig inte en orkan. Min feber försvann liksom en tillfällig kontakt. Jag kände utav det erotiska kraftfältet någonstans i Gashult. Jag förstår inte varför de har Gashult här. Har ni gjort en liten skämt? Ja, det kan man ju säga det. Helvetet var nära främlingarna, men jag kände dock fast inte helt säkert. Vad skulle jag nu göra? Hela händelsen har tagit mig bort från Elvira, som återfanns vid min sida. Elvira, jag sa, jaha, jo jag förstår. Fast jag nu har glömt mitt livs kärlek såg ut fast den vi var ihop, har jag tågat, frågat chans och kysst henne på mun. Mina tankar var i franska södern, evigheten av lantbruk. Ja, men vad fan, jag har ju inget lantbruk. De var långt borta. Jag var på främmande mark i mitt universala kungarike. Lycklig som en dåre, frälst ifrån onde, påverkad av erotikens härliga garn. Ja, så visar man. Jultomten kommer inte än. Han kanske solar på Mallorca, tänkte jag lite komiskt en stund. Varför denna tanke frågar jag liksom du min vän? Kanske för att jag är insnöad och galen liksom denna värld i aftondans. Jag har inte tid för rebusar och pussel och annat ståhej. Jag är jag och inte någon annan. Jag vet mycket om vetenskap och djur och natur. Ja, det är nog riktigt, ja. Fast jag inte badar ofta och mitt teleskop bara står och samlar damm. Jag vet inte om jag har något teleskop. Val för denna typ av ingenting, men allting påverkar konstens alla regler. Jag säger inte godnatt, utan natti-natti. Jag tackar för mina visdomsord. Farväl och Gud signe er alla.